Okej, välkommen tillbaka till en ny video. Jag tänkte att jag skulle ranka mina topp 10 favoritpokémon. Jag har ju många, men jag ska ranka just nu topp 10. Så att vi börjar med topp 10. Det är Raichu. Och det är ju utvecklingen av Pikachu. Jag tycker han är lite coolare och lite bättre än Pikachu. Och jag tyckte han var cool då i Pokémon när Ash möter Lieutenant Search. Som har en Raichu, den fighten mellan Pikachu och Raichu, den tyckte den var jättebra, så att då blev min favorit Raichu. På plats nummer 9 har vi Rhyhorn. Jag såg den med helt andra ögon i filmen Mewtwo Strikes Back. Då en tränare har en Rhyhorn och ber Rhyhorn att attackera Mewtwo, för att den tränaren tror att Mewtwo är en helt vanlig Pokémon som man kan fånga. Och då tycker jag att den är häftig när han sprang och började attackera Mewtwo, och då fick jag upp lite andra ögon för den Rhyhorn. Och nummer 8 har vi Arcanine. Och den här öppningsscenen när Ash springer med Rapidash och Arcanine, jag tycker han är så mäktig. Men jag är inte jätteförtjust i hästar, jag gillar mer hundar, och därför blev Arcanine bättre. Och jag tycker det är så mäktigt att se i serien då när Gary Oak, vilket är min favoritkaraktär från serien, han använder sin Nidoking och Arcanine för att attackera Mewtwo. Jag tycker det är så häftigt, så att jag gillar det. Så därför är han på plats nummer 8. Plats nummer 7 har vi Magmar. Och den såg jag första gången när Ash skulle möta Blaine i Pokémon-serien. Och han helt mystiskt dyker upp ur lavan. Och så kan man inte tillägga något mer att Magmar är en väldigt stark eld-Pokémon som gör saker bättre. Och på plats nummer 6 har vi två Pokémon. Det är Hitmonlee och Hitmonchan. Två fighting Pokémon som jag tyckte var lite overpower när man använde i spelen. För de gjorde ett jättebra jobb ifrån sig. Och när man ser dem i serien då, när de är på en fightingklubb och ska fighta, så är så sin prime map, så är det två tränare som ska ha Hitmonlee och Hitmonchan. Och jag tyckte de var så häftiga när de strider mot det. Såg verkligen ut som boxare. Så därför tycker jag om dem. Och på femte plats så har vi Snorlax. Han är stor, biffig, hungrig och trött. Det låter som att det beskriver mig. Men ja. Men det kan bero på det att Snorlax är så stor. Och allting som gör att jag just nu gillar den. Och i spelet så är det väldigt svårt att fånga. Och det är en bra resurs till själva spelaren. För att den är väldigt... Den tål ju mycket, och den har mycket HP. Och den är väldigt stark och har väldigt bra försvar. Så att den är jättebra i spelet. Därför gillar jag den också. På plats nummer 4 har vi en liten ovanlig Pokémon tycker jag, men det är Cubone. Den har alltid varit en favorit för mig, för att den är väldigt mystisk. Jag verkar gilla de mystiska Pokémon, för att hur ser den ut under det här skelettet den har på sig? Och att den bär sin döda mors skelett på huvudet och använder som vapen, det tycker jag är ett mystiskt sätt att göra en Pokémon på. Så att därför blir den väldigt högt upp för mig. Och på plats nummer 3 kör vi såklart Bulbasaur. En väldigt, vad ska man säga, en väldigt förbisedd Pokémon, man säger så. Det är inte många som har den som favorit, men den är väldigt kraftfull och den är en bra tillgång. Och den har sina sätt, så att därför är den på plats nummer 3. På plats nummer 2, då säger jag ju bara ett ord. Charizard! Nej, men det får bli Charmander då på andra plats, för att jag gillar Charmander mycket. Men den utvecklas ut till en Charizard, vilket är, den är en flygande draken som sprutar eld. Det är hur mer fantasy kan det bli. Så att Charizard är bra och Charmander blir då på andra plats. Och innan vi går över till första platsen nu, vilken är nu avslöjar vilken som är min favorit, vill jag att ni ska prenumerera, gilla och kommentera era favoriter. Topp 10 eller topp 5 eller eran topp 3. Då kör vi topp 1, eller på första platsen är Squirtle. Den har alltid varit min favorit från alla första gånger jag såg den på. Man kunde välja den på Pokémon-spelet och valde den för att den såg cool ut. Och det var en sköldpadda, jag gillar vatten Pokémon och jag gillar vatten och gillar sköldpaddor. Och när jag såg den i serien, jag fick kärlek första gången. Han har coola solglasögon, man springer ut och busar. Men i slutändan är den väldigt söt och snäll och... Jag fick kärlek från första ögonkastet. Sådär, det var mina topp 10 starkaste eller favoritpokémon. Vilka är dina? Okej,
kommentera, så ses vi i nästa video. Hej med sig!